Hej allesammans och välkomna till en ny video. Välkomna till en ny söndag. Jag brukar inte prata om min psykiska ohälsa som att det är något jättestort problem så. Men det blir ett stort problem när psykisk ohälsa gör så att folk tar livet av sig. Psykisk ohälsa är ett stort problem när folk slutar gå i skolan för att de blir mobbade i sin klass. Eller sjukskriver sig från jobbet för att deras arbetskamrater inte kan behandla dem som en vanlig person. Som en person som är värdefull och viktig. Som en person som är älskad för just den den är. Jag brukar inte prata om psykisk ohälsa som att det är något jättestort liksom. Alltså jag vet inte, som att det är det största i världen. Men ibland så är det faktiskt det. Ibland så är det väldigt, väldigt svårt. Och jag kan må dåligt ibland. Jag kan tycka att jag har sämst i världen. Jag kan tycka att jag är värdelösast. Jag kan tycka att jag är det fulaste och korkaste, mest osmartaste i hela världen. Men när jag sedan tänker lite på liksom tillbaka på min skolgång och så alltså jag blev mobbad i skolan. Mest i grundskolan, eller jag blev bara mobbad i grundskolan. Sen på gymnasiet så var allt jättebra. Men jag gick i alla fall klart skolan. Och vissa gör inte det för att de inte kan. Vissa går inte klart skolan för att de blir så mobbade så att de inte klarar upp att gå upp på morgonen, klä på sig, borsta tänderna, äta frukost och gå till skolan. Vissa tycker att det är ett jättestort problem. Och det tycker jag också. Jag tycker att psykisk ohälsa är det största problemet som vi har i vår värld just nu. Jag tycker att psykisk ohälsa är större än krig. För att psykisk ohälsa är någonting som de som drabbar en för det kan göra något åt det. Men jag själv som lider av psykisk ohälsa kan oftast inte göra någonting åt det. Det finns såklart terapi, KBT, psykologer som man kan gå till. För att försöka må bättre. Men om man mår så dåligt och är så sjuk i sin psykiska ohälsa. Om man är så sjuk att man inte orkar gå upp i sängen, klä på sig, borsta tänderna och äta frukost. Så kan man inte heller gå till en psykolog. Och då måste resten av världen anpassa sig till att det finns folk som lider av psykisk ohälsa. Jag hatar dessa kommentarer som brukar säga att jag hatar folk som lever på bidrag. Men ursäkta mig att jag inte orkar gå upp ur sängen. Ursäkta mig att jag inte kan jobba. Ursäkta mig att jag måste leva på bostadsbidrag för att jag inte kan få pengar. Eller pengar ifrån vad fan vad som helst, Försäkringskassan, bidrag av alla slag, för att jag inte klarar av att gå upp ur sängen. Det är inte mitt fel. Jag är jätteglad att jag har det så bra som jag har det, trots att jag mår väldigt dåligt ibland. Jag är glad att jag orkar gå upp. Jag är glad att jag orkar klä på mig, äta frukost och borsta tänderna och sedan gå och vara med mina kompisar en hel dag. Jag är glad att jag semester just nu, men om 3 veckor så börjar jag jobba igen. Jag är glad att jag jobbar i 2 veckor, men sen så vet jag inte om jag är glad mer. Jag vet inte sen om jag kommer känna mig som en värdelös idiot som inte kommer ha något jobb, eller om jag kommer känna mig så duktig, värdefull och smart för att jag har fått ett jobb efter det. Jag vet inte. Och det är det som det är. Alltså livet är väldigt spontant och det kan komma väldigt spontana saker ibland. Och jag vet inte hur
jag kan inte prata för någon annan. Jag kan inte säga hur andra mår. Men jag ser ofta på massa sociala medier hur folk mår så dåligt. Och jag känner för er allihopa där ute som mår dåligt. Men kom ihåg, du är viktig, värdefull, älskad. Och det finns folk där ute som du kan ringa till. Det behöver inte vara folk du känner. Om du är 18, under 18 så kan du ringa till BRIS. Om du är över 18 så kan du ringa till 112 och få hjälp av en prästjour. Och du kan ringa till psyk, du kan ringa till ja, allting. Om du inte har folk som du kan ringa till som du känner, så finns det alltid stödhjälpmedel som du kan ringa till för att få hjälp och stöd i ditt liv. Jag vet inte mer vad jag tänkte säga i denna video, men jag känner bara att jag bara behövde sätta mig ner och berätta det här för er. Jag ska iväg snart. Jag har fixat mig lite och sen så har jag en klänning på mig. Och jag ska iväg och vara med underbara kompisar. Och jag är så jättetacksam och lycklig att jag har dem. Och jag vet också att vissa folk inte har kompisar. Men jag är jätteglad att jag har mina kompisar. Tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Jag vet att det kanske inte var någon... Alltså det här var en ganska spontan video. Jag tänkte jag ska sätta mig ner och prata om det här nu. Och det gjorde jag. Och ja, vi syns nästa vecka igen helt enkelt på onsdag. Hej då, ta hand om er. Och glöm inte, du är värdefull, viktig och älskad. Hej då.